Okej, jag vet inte från Antibiotika. Ja. Det är så att vi har fått ett tips om att du säljer kopior in. Du vet nog vad som gäller där. Ja. Ja. Nej, vänta. Stäng inte då. Då blev polisiär utan sak. Nu blev jag värre på det. Ja, du menar stänga eller? Nej, nej, det gör du inte. Du gör alltså som att kika med det gör, då måste polisen bryta upp då. Det är ingen idé. Ja, men då får vi väl det. Nej, men du är gripen alltså. Du förvärrar din situation betydligt, kan jag säga. Kan tro vi gör så. Men jag måste ju få stänga dörren. Ja, i så fall får du följa mig ut igen. Det är så är det. Jag lovar dig, vi gör sån här dagligen, sån här grej. Det blir bara värre för dig. Du får dörren uppbyten, massa poliser som står och blickar med blåljus. Om du tar med grejerna, kommer ut.